Hur många kan göra så där utan viol? Men sen kom det på det. Ja, lilla stora. Nej. Scenen står en flicka med violen i sin hand, med ett böjd huvud, lite blyg ibland. Hon tittar ut i salen där folket samlat har, med rockring och magen där snurrar alltid kvar. Sedan hon spelar en glad melodi, med tonen med alldeles harmoni. Fingrarna dansar på violens hals, och från denna man hör jag är kär gammal vals. Hon leker med fiolen när hon spelar upp till dans. Hennes kropp, den gungar, den är som i trans. Hon glider över golvet med väldigt god balans. Sedan hon spelar en glad melodi med tonen med andras harmoni. Hon är så nöjd och belåten. Nu spelar hon gärde. Yippee-yay-yay, yippee-yay-yay, yippee-yay-yay.